Michael Bublé var det här. Låten, den heter Everything. Har snart 10 år på nacken, den där låten. P4 Kronoberg, alltså, vi ska snacka trav nu. För igår var det som sagt var Elitloppet på Solvalla utanför Stockholm. Lite av en julafton för svenska traventusiaster varje år. Nästan 30 000 travsupporters i publiken som såg Örjan Kihlström köra hem loppet med hästen Nuncio. Men det kördes även andra lopp framför denna stor publik igår förstås. Och i en av avdelningarna så var det länsinblandning. Vislanda, kusken och travtränaren Hans Kreibas var aktuell med sin häst Baron Max. Hallå Hans! Hej, goddag, goddag. När kom du hem egentligen? Vid 12-tiden i natt, så det var, det var klockan 12 ungefär. Ja, hur stort var det att vara med och starta på Elitloppssöndagen? Ja, det är jättestort. Det är svårt att beskriva. Det är, som du sa innan, det är hela helgen. Man räknar ner till den helgen, Elitloppshelgen. Och sen själva söndagen, Elitloppssöndagen, det är julafton för oss kuskarna och tränare och skyttare och ägare. Att vara med det är det största för oss. Men hur var det att köra framför en sån stor publik? För det är ju inte den publiken du är van vid. Nej, det är exakt. Nej, men det är jättestort. Det är svårt att beskriva. Men det jag hade ett eget hejaklack till och med. Som sagt, Johan, Daniel Eliasson och Linus Pettersson i spetsen. Det var ett helt gäng med trummen och sånt. Och varje gång jag kom förbi, då ropade de på mig. Så man får ju gåshud för det när man kör förbi och sen... Ja, det är ju svårt att beskriva. Det är vackert väder och 30 000 människor där. Och sen ett helt gäng som skriker mitt namn. Det är otroligt stort. Ja, du skickade någon bild till mig. Dels en svensk flagga där det står H. Kreibas på. Och sen så var det en holländsk flagga då där det står Baron Max på. Ja. Nej, det är otroligt. Det var underbart. Du, hur påverkades hästen av publiken då? Ja, det är bara Max en väldigt cool häst, men visst, han ser också väl att det är lite annorlunda. Det är 30 000 personer och flaggor och mycket fotografer och allt på banan. Det är mycket runt banan. Och sen, bara Max en väldigt cool häst, så han tål det på ett jättebra sätt. Så, men visst, han märker väl att det är någonting speciellt på gång. Vad blev det för placering? Jag blev sexa. Det var 15 hästar med i loppet och han var väl outsider på förhand. Så jag sa att alla får vi pengar med ons hem, då är det bra gjort. Så jag tog spets, jag tog ledningen från start, jag fick en jättebra start. Och jag körde en bra lopp, hvis man een geldgiet is oftast, men jag körde een perfect lopp. Och sen, det var max utdelning, vi blev sexa, vi fick 8000 kronor, det var det in. Så det, men det var som sagt, det är 30 000 personer på läktarna. Ja, svensk transport är så stort, så hela världen den tittar med. Det är inte bara 30 000 på läktarna, men det är flera hundratusen i Sverige som tittar på TV4 live. Och sen är det hela världen kopplar in på datorn och tittar på alla lopp. Så det, ja, man känner väl en liten press. Man vill ju inte se ut som en lallare heller. Så det är väldigt skönt att det går bra, att man kör bra, att hästen går bra. Så det var väldigt, väldigt bra. Du såg inte ut som en lallare helt enkelt, det kan vi vara. Nej, det tycker jag inte. Nej, men så är det. Men det var maxplacering på oss. Sen man njuter varje sekund man är där. Hade Peje Johansson någon del i det här? Jag menar, han fick ju faktiskt följa med Baron Max för några månader sedan, eller hur? Nej, exakt. Han var med när vi hade 3 hästar på V75. Då var han med några dagar innan, så då satt han jämt med mig. Så Peje skötte sig fint. Han satt kvar, så det var det viktigaste med honom. Så han, det var roligt. Ja. Att han var med då. Det var ju skönt att liksom det inte gick dåligt då, för då kunde det vara Pejes fel eller någonting sånt där. Jag bara skojar med det. Absolut. Men du, hur kommenterar du Örjan Kihlströms seger i själva Elitloppet? Ja, det var grymt. Det var bästa hästen som han fick den klart tuffaste lopp av alla. Och sen att han vann på en kanontid. Det var helt otroligt att den hästen vann. Det var en väldigt rättvis vinnare i Nuncio. Och verkligen en favorit tippad segrare också. Ja, han är en amerikansk häst som tränas där i Solvalla-trakten. Så det var en hemmaseger för Solvalla, för Stockholm. Så det var för hela Sverige. Nu har du fått känna på det här att köra framför 30 000 åskådare. Finns det någon dröm att någon gång få köra Elitloppet?
Ja, absoluut. Den drömmen man har. Och sen man borde ha när man håller på med det här sporten. Det är det vi jobbar för. Så det är klart. Och sen, ja, som sagt, jag tror och hoppas att någon gång att jag är med på i startlistan på elitloppet. Det skulle vara hur stort som helst. Nu kommer du hem i natt. Vad står närmast på schemat nu? Nu närmast är väl tävlingar nästa måndag på Kalmartravet, den 6 juni, nationaldagen. Så anders är det wel, ja, trainen mijn hester hemma hier op Beddingol. Zo, nou, trainen dan in voor komende starten. Zo ziet het uit. Hans Greibos, stort tack för att du var med i PFR Kronoberg. Was lite, tack hey. Så mycket. Hej! Hej! Another star.